Hej och välkomna tillbaka till Annikas liv, som jag tror att jag får ta och kalla den här serien nu när hennes uppväxt faktiskt är färdig. Här har vi Annika och Liland. De håller på bäst de kan i den här sängen som de hittade i den här övergivna, ja men typ lägenheten då i det här lilla märkliga huset som de hittade, den här övergivna biten av stan som plötsligt uppenbarade sig. Eller ja, det ser man ju på husen att det har ju stått här länge. Det är bara ingen som har gått hit, men nu är det ju folk som har hittat hit tydligen och tycker om att gå omkring här. Jag vet inte. Jag försökte hitta på någon form av backstory, men vi kan väl säga det här ser ju lite fabriksaktigt ut. Vi kan ju säga att det är övergivet på något sätt. Är det nu? Nu är det så här att Annika har ju blivit vuxen och vill gärna hitta sig någonstans att bo. Och egentligen, alltså rent tekniskt sett, så skulle jag kunna flytta in henne precis var jag vill och få henne att hon ska bo där. Men det är ju inte realistiskt. Alltså hon har rymt hemifrån och vi har ju hela tiden kört så här att de pengar hon har, det är de pengarna som hon har här, och det är 746 simoleons nu. Det kan hända att jag har glömt att dra av några pengar här och var, men det tänker jag faktiskt strunta i nu. Det jag vill veta är, hur glad är Annika nu när hon har förnuffat med den här Liland? Kolla vad de är väldigt kära helt plötsligt. Man skulle ju kunna göra så här att hon frågar honom ifall de ska flytta ihop allting sånt. Men jag tycker att det är lite tidigt. Det jag tänkte kolla istället är, vad kostar det att köpa sig en lägenhet? Och vad kostar det att köpa en tom tomt? Och vilket som vi lyckas med kan vi liksom göra. Så vi får fortsätta hålla ordning på Annikas pengar tills hon har råd med någon av dem. Sen så tycker jag att hon får flytta dit. För jag tycker det ska bli väldigt skönt när jag slipper räkna hennes pengar. Och man bara kan låta det bli liksom. Så att, hur gör jag då? Ska jag gå in här och se, kan man så här, oh, just det. Det är ju typ jättebilligt. Hallå? Liksom deposit 600, det har Annika redan råd med. Furnishings, aha, det har hon inte råd med. Hon har inte råd med några möbler. Men vem behöver möbler? Och sen är det massa hyra, men de frågar väl inte. Om vi hittar den billigaste här. Oj, vad är det här? Där bor det redan folk. Om vi hittar den billigaste i hela stan, hur ska jag hitta den då? vänta. Oj, deposit 1000, det har hon inte råd med. Så det får ju vara en billig deposit helt enkelt. Ska vi ta den billigaste depositen så blir det lättare för mig. Då är den här 600, där borde det vara någon 4800. Jag antar att deposit är att man får betala direkt för att få flytta in liksom. 550, var det billigast hittills eller? Hur ska jag hålla reda? Tusen är här var det dyrt. Oj, här var det ännu dyrare. Ja, det blir visst bara värre och värre. Den som tittar snabbt nu hinner ju se vart alla bor. Och jag vet inte om det gör någonting. Vad var det billigaste jag såg alltså? Det var väl typ 550. Och kan jag bara... Kan jag... Hur gör man? Create new? Nej, det ska jag definitivt inte göra. Okej. Okay. Så här finns det i alla fall. På 19 Culpeper House finns det en lägenhet där man bara behöver betala 550 för att få flytta in. Man får inga möbler då, så att vi får se vad vi har. Men det gör ingenting. Det blir spännande. Men hur ska jag göra då?
Vi tar Annika, som då alltså hon ligger ju i sängen, men hon fipplar med mobilen nu, förstår ni? Förstår ni väl? Om jag gör så här. Transfer sims between households. Då kommer vi skapa ett hushåll. Men händer ingenting? Jo. Då kommer vi skapa ett hushåll som bara består av Annika. Och där kommer det att skapas så här 20 000 simoleons på ett magiskt sätt. Men det gör ingenting, vi tar bort dem sen. Så, nu ska vi se. Nu vet vi att hon har 20 000. Då kan vi göra så här. Hon vill nämligen flytta till staden. Var hade jag henne nu då? Nej, inte här. Det var ju... Var det här? Här var det. Men herregud vad svårt allting ska vara. Ska jag inte göra så här? Nej, det ska man definitivt inte göra. Utan man ska gå den här vägen kanske. Och så kan man ju faktiskt göra så här. Här har vi Annika. Oh my god, vad jag krånglar. Nu ska vi se. Moving in. Då går vi... Var det här? Eller? Ja. 550 i deposit. A great place to practice your handiness skill. Aha, ja, det var ju liksom inte riktigt vad Annika hade tänkt. För Annika har ju tänkt bli sångerska. Nej, vi måste ta unfurnished. För annars så går det liksom inte alls bra. Man kan ju göra sådär också. Fast jag vet inte riktigt vad det är för skillnad på unfurnished. Ingen antagligen. Så. Nu har vi Annika här i en lägenhet. Har ni sett? Kanal 1. Och det, nu ska vi börja med den här fantastiska pengabalanseringen. Här har vi Annika i pyjamas naturligtvis. Don't forget to pay your rent on time. Yes, thank you very much. Nu ska vi se här. Oj, så här är det ju. Att Annika har 746 simoleons. Åh, varför är det så svårt för mig att tänka just nu? Sen så fick hon 20 000 som hon liksom ligger back då, om man säger. Och sen så av det så drog vi tydligen av, ja, men 550. Så, men kan vi inte göra så här? Jag vet att man kan göra så här. Sims, modify, funds. Och så tar vi minus det hon har nu. Man kan också skriva money, tror jag. Noll. Nej. Alltså, måste jag så här enabla någonting först? Så. Money. Noll. Sådär. Ja, men nu blev allting mycket lättare i mitt huvud helt plötsligt. Nu drar vi ju såklart av 550 härifrån. 500. Då blir det bara 200 kvar. Så drar vi av 5 därifrån. Då blir det 19. Så då har hon 196 simoleons helt plötsligt. Visst är det bra? Och då gör vi så här att vi sätter money 196. Så. Då har hon ju så här mycket pengar. Och då tar vi och sätter 0. Där. Ta-da! Nu behöver vi inte räkna pengar. Nu kan vi ju bara göra så här. För jag har bestämt att Annika håller inte på med sånt här. Återstår att se. Den där slänger vi inte, för den får man ju inte några pengar för. Homework. En simoleon. Det är stora pengar. Stora! Big cash. Oj. Där får man ju tydligen heller inga pengar för. Vi säljer ingenting som man inte får några pengar för. Det ska vara pengar, annars får det vara. Sådär. Nu har vi ju... Hela 235 simoleons. Det är fantastiskt. Vad var hyran på? jag hittar inte ens... Var bor Annika någonstans? Alltså, bor hon här eller där? Bor hon här? Är det här hon bor eller? Ja, hit kan hon inte gå. Så det måste vara här hon bor. Inte där. Och inte här eller... Ja, det är inte stor skillnad eftersom det inte finns en enda... Möbel. Det finns inte ens en liten säng. Men det ska vi väl råda bot på snart. Så här, gå in här Annika. I pyjamasen och allting. Ska du inte... Rickert. Och där blir liksom...
inte Hobo Challenge, men ja, det var inte jättelångt ifrån. Så min enda regel är att jag vet inte om vi fortfarande ska ha så här att det kostar 50 simoleons att åka, men det kanske vi ska, bara för det är kul. Och att ja, det är liksom, men fuska inte. Det är typ det som är regeln. Fuska inte. Se till att det inte skapas pengar så där som när man flyttar ut och det blir så här 20 000 simoleons på ett ställe helt plötsligt. Don't do that, liksom. Mm. Så, här tänker jag anlägga en liten konstnärlig vägg med min fantastiska teckning jag har gjort. Jag tänker sätta upp de här bilderna här. Inte helt säker på att hon ska sätta upp en bild på Alonso här. Vi sparar den så länge. Den här, basilika, den kan vi slänga bort. Titta, 245! Jag är bara så himla glad att jag inte behöver att inte jag behöver räkna längre, för det är så himla skönt. Så om spelet räknar fel nu, då är det liksom inte mitt fel, det är spelets fel. Det här är ju Faith och, vad heter han då, Corys bök när de gifter sig. Det är lite fint. Och här har vi Annika och Jesus. Så. Jag tror att... vad är klockan? Klockan är liksom 7 på kvällen. Det är väl en jättebra idé att först och främst så ska vi kika ifall det finns en karriär som passar Annika. Tycker jag. Tänk att jag har så svårt... Var ska jag hitta det då? Buy a restaurant. Ja, det har vi råd med. Buy a retail store. Hire a... Find a job. Tack. Oj, vilken häftig bro där borta. Kolla, det är ju... Lite balt då. Detektiv, doktor, scientist, atlet, biolog, business criminal, kritik. Critic. Everyone has an opinion, but not everyone is paid to have it. Sims who feel they have superior judgment can enter the critic career. Ah, jag vet inte hur det ska uttalas. Whether it's the foods or the arts, your sim will have something to say about it, and other will listen. Okej. Okay. Inte riktigt rätt. Sen har vi ju entertainer, men det är väldigt mycket komedi. I och för sig så har hon väl with your melodies. Career branches, musician and comedian. Det passar Annika rätt bra, för hon har ju 4 på comedy skill och hon drömmer om att bli artist. Så jag tycker det är den som passar bäst hittills. Ska se om det finns något annat. Nope. Så jag tycker vi tar den faktiskt. Så. Hurra! Nu ska vi se. Annika is now an amateur entertainer at Limelight. She starts Wednesday at 9 a.m. Och hon ska write jokes eller practice music. Och då tycker jag att vi övar på musik. Och ja, vem behöver typ en säng när man kan satsa på typ en gitarr kanske? Eller något sånt kan man söka här kanske. Music. Nej. Kids. Nej men lägg av. Finns det inget annat? Music and creative kanske vore bättre. Jajamän. Här har vi inte råd med någonting. En gitarr kostar 740. Den här kan vi bara göra rolighetschosen av. 600 kan vi få en gitarr för, så att vi får nog... Men vi kan fixa det, för vet du vad Annika har som jag inte tycker att hon behöver? Den här, jag var inte säker på om vi skulle sälja den. Men den kostar 800 och Annika behöver ju köpa den. Eller sälja den. Och de är värda 1000 från början.
Men nu var den bara värd 800, så går det när man går runt med saker i sina fickor. Jag vet inte ens var hon fick den därifrån. Hon har säkert snott den av någon. Så att, kreativt var det. Men gud vad allting är svårt. Nu ska vi se. Okej. Ibland så tycker jag att det går liksom inte att hitta saker utan att söka. Och då kan vi ta den häftigaste gitarren. Eller så tar vi en lite billigare så kanske vi har råd med en säng också. Eller så skiter vi i det. Hon kan sova på en parkbänk, fan. Singing skill. Hon vill ju sjunga. Den här tar vi. Vilken färg ska vi ha? Svart. Nej, tråkigt. Den röda var rätt fin. Sluta vela nu, Annika. Du kan byta färg på den här sen. Ta en röd. Så. Okej. Här har vi... Där. Så. Nej, jaha. Sådär. Eller sätt den här borta. Vad är det som är där vid väggen? Är det ett råtthål eller? Vad är det här? Hallå? Är det ett råtthål? Seriöst? Kommer det ut råttor här sen eller? Ah! Ett hål! Okej, men... Let's take kort då. This. Så. Hon har 100 kronor kvar. Jag tycker så här, alltså, kan vi försöka ha en lampa? Lamp! Nej. Nej, lighting. Så är det. Så gör vi. Och så tar vi den första som vi kan ha. Som, alltså, jag vill ha en vägglampa. Nej, det finns ingen! Nej. Då får du väl... det här blir fint. Åh, det här påminner mig. När jag köpte min lägenhet, jag hade ingenting i den. Och jag satt där på golvet och var så här glad att jag hade en lägenhet. Och så ställde jag levande ljus på golvet. Det är ingen bra idé. För att om man inte har åtminstone ett fat under så kan det bli stearin på golvet. Anyways, det löste sig. Turn on. Okej. Okay. Yes. Ah! Man kan ju göra det så här varmt ljus. Så där. Så. Här har vi nu. Så himla nice. Sätt det här och keyboard autoplay. Nej. Practice. Så där. Och sen har hon önskningar också. Be friendly with Leland. Ja, vi får ringa honom sen. Skriva skämt. Jag tycker inte vi håller på med det. Krama någon. Hon är kärleksfull. Men här har vi någon som lever för sin musik. Så nu... Acquire the piano skill. Jag undrar när det där... det stod ju att man skulle få singing skill av det. I don't know. Så, Annika, öva. Öva fortare. Undrar när hon ska gå till jobbet. Hon börjar jobba om 14 timmar. Ja, men det är lugnt. Jag tänkte så här, hon får sitta här och spela. Klinkety-klonk. Så att hon är väl övad. I och för sig, hon kan ju bli färdig bara. Vad är det som händer? Vad är det som låter? Är det någon himla fiskmåsar eller? Hallå? Nu låter ingenting. Nähä. Aha. Okej. Okay. Snacka om att jag blir lite confused. Här nere har vi med sån ett litet torg nära oss. Okej. Titta, här är Faith. Hon har numera kläder på sig. Det är ju trevligt, Faith, att du behagar ta på dig kläder.
Även om det är säkert bara mitt fel att hon inte hade kläder på sig på något sätt. Jag vet inte riktigt. Vad är det för folk som går runt här? Ja, vi är ju här uppe. Så spela. 75% klart. Tada! Jag är så glad också. Complete. Ja, men då kan vi sluta med det här för nu i alla fall. Nu är klockan 9:30 på kvällen. Händer det något i den här stan eller? Alltså det är första kvällen i Nya Lian. Kan vi kanske... Whoop. Negotiate a bonus. Entertainer. Vad är det här? Take vacation day. Nej. Nä. Skicka ett glatt sms till Liland. Och så tycker jag vi går ner här och... Ah! Okej, vi går ner hit. Och ser... what's the happy haps? Är Ember... Men vänta lite. Är det här Bastiana? Ja, där är det. Det är ju våran kompis. Hägo. Är vi hungriga eller? Nej, vi är inte hungriga. Så, vi kan bara prata med henne. Säg att hon har fina kläder på sig. Det är alltid poppis. Vem är det här? Aron Bida. Chiron. M-boy Chiron. Titta, jag visste att det här skulle hända. I agree, Annika. It's a great day. Let's go out and enjoy the day. Okej. Okay. Han vill inte prata med Bastiana och sådär, men... Ah, by the way, det fanns ju lite så här specialregler som kanske eventuellt gjorde saker lite jobbigare. Och jag har bestämt... Annika, ta på dig kläder. Hallå, skärp dig. Jag har bestämt mig för... att åtminstone somliga av dem fortfarande gäller. Till exempel så är hon ju fortfarande alkoholist. Det liksom går inte bort bara för man växer upp. Och... det betyder att när någon ringer och vill träffas, då kan hon inte säga nej, för hon känner så här, åh, jag vill inte missa någon festlighet liksom. Och sen är det ju de här grupperna hon är med i. Mayhem och Lifehackers. Jag minns inte riktigt hur det var med dem där, men och tydligen också Bro Girls. Så ja, men om de ringer och säger att nu ska vi ha en träff eller något sånt där, så måste vi ha en träff. Och jag tycker att om vi kommer ihåg att, alltså om vi ser någon ute på stan eller något så här som vi kommer ihåg är i samma grupp, då måste vi prata med dem. Från och med nu, det borde ha varit hela tiden tror jag. Men det, jag tänkte inte på det. Så, anyways... Prata med han. Vi vill inte göra någonting. Vi ville vara vänliga med honom. Hila Tasha. Jag tror hon vill ha en spis. Ja, titta där. Åh, hon vill hoa med Liland. Också. Oj. Give apartment key. Jag gör det. Eller var det inte klok? Eller jag gör det då. Han bara, okej, tack. Så här, andra dejten. Varsågod, här är min nyckel. Ja. Varför inte? Just det, det finns ju en trevlig buske där borta. De kan ju ha. Tror Annika är lite av en livsnjutare. Hon har liksom inte ens funderat över vart hon ska sova eller något sånt där. Men hon tänker väl så här att det... Oh shit, vi åkte ju någonstans nu. Hallå, kom igen. Alltså, ja, men då får vi göra så här. Sims modify funds. Ja, det är väldigt svårt att räkna ut det här annars. Minus 50. Så, nu har inte Annika några pengar. Hur ska hon komma hem igen, hade hon tänkt sig. Det var väl inte så smart. Vi får väl vara här tills vi ska jobba då. Smart Annika, smart smart. Om vi inte hittar en massa grejer. Hon kan ju fiska eller något sådär. Men hon är verkligen... En grej med Annika. Alltså, Liland. Alltså,
hallå. Alltså jag tycker liksom inte... Det känns inte respektfullt att göra sådär. Nope. Ja, nu... Precis när jag ska säga det här så kommer Annika hoppa in i en buske och ha det trevligt med en person. Men... En grej annars är att Annika liksom inte så här outdoorsy. Hon är inte någon så här naturmänniska. Hon gillar inte att vara ute i naturen. Hon gillar inte att stå och fiska. Hon gillar inte att liksom hålla på i trädgården och sådär. Det är inte hennes grej. Hon gillar mode, sjunga, konst kanske, eventuellt. Lite grann. Party. Sprit. Och så gillar hon inte så mycket natur. Det här går väl an eftersom hon har det väldigt trevligt med Liland samtidigt. Alltså, YOLO, liksom. Ja, jag använder säkert fel, men jag har hört att folk säger det. Det är kul att säga. I alla fall. Var ska han nu då? Kolla, nu vill hon starta Club Gathering och då tycker jag antagligen att vi behöver göra det. Frågan är med vilka? Ska vi försöka ta över? Åh, oh, kolla, de här. Här ska man ju knycka grejer. Ska man det med de här också? Ja, det ska man. Så... Jag vet inte, de här var först. Jag tycker vi startar en gathering. Så... Och sen så hoppas vi liksom att Annika knycker någonting. Det vore ju jättebra. Om hon blir hungrig har hon de där svamparna som hon har plockat upp någonstans. Ja just det, en annan grej som jag tyckte var så här lite småjobbig är ju den här regeln i fosterhemsutmaningen att disable autonomy for selected sim. Jag tycker vi kryssar ur den nu. För ibland, alltså fördelen med att ha den på, eller av, eller vad man ska säga, är ju att alltså, man blir tvingad att hela tiden tänka på vad Annika ska göra. Och då lever man sig in lite mer. Men ja, man kan inte liksom sådär som jag gjorde nu, som jag är liksom lite så här van vid att göra det. Man bara väntar på att se vad simmen gör. Liksom. Och, ja. Saker händer lite mer spontant när man har en ja, autonomi på liksom. Men nu står ju bara Annika här så att, ja, det är ju trevligt. Finns det någonting här som sitter liksom löst som vi skulle kunna sno? För att jag tror det blir bättre om man styr det. Ja, kanske inte att det finns det då. Här uppe finns det till exempel en stol. Den är säkert värd lite grann. Den var ju, det var ju en läderstol och allting. Jättefint. Vi provar att sno den. Du. Jag ska bara gå upp här. Ingenting skumt med det. Just det. Nu kom jag på vad jag hade tänkt att göra i det här avsnittet som jag inte gjorde. Det är ju snart julafton. Det måste bli julafton. Så det får vi göra på onsdag kväll. Kommer det vara julafton. Har jag bestämt nu om jag inte glömmer det igen? Så. Annika successfully swiped an object without drawing any attention. The item can be found in her household inventory. Det är jättebra förutom att vi inte kan komma åt det förrän jag kommer hem. Och vi kommer inte hem förrän vi har pengar eller att hon har varit på jobbet. Aha, ja. Så att, bara så du vet det, Annika, du är typ fast här. Som det kan gå. Oj,
Varför är han sådär? Jaha, misslyckades hon med att swipa någonting nu, eller? Det var väl inte så bra. Nu ska vi se, nu känner jag lite så här att Annika vill nog inte gå ur mig hem, för det verkar ju rätt bra. Så här, man kan samla ihop dem och sno lite grejer. Men en grej som man kan göra, det är att försöka bli ledare. Nu ska vi se, vad har vi för relation? Vi har ingen relation, så vi kan... Convince to sit up down as Mayhem's leader. Ja, det kanske hon gör ifall vi är snäll mot henne. Vi har ju ganska hög karismaskill, så vi kanske... Det kanske är lätt att göra. Vad vill hon göra nu? Give apartment key. Till vem då? Become friends with the sim and allow them access to come over and hang out whenever they want via give apartment key. Jag tycker annars inte att... Eller ja, det gör man ju kanske. Man ger det till sina kompisar. Det kanske man gör, ja. Talk about mayhem. Har vi någon sån här perks och grejer i den här gruppen? Eller? Här. Det är inte en infamous club. Varför inte då egentligen? Varför det är massa negativitet med det. Men så här, och nu vill jag inte sätta på det. Men i fosterhemsutmaningen så borde det ha varit på. Men jag ville väl inte. Antar jag. Aha, jag kan revoke apartment key också. Spännande. I'm the leader of mayhem. I think it's great. Och jag kan inte bjuda in någon. Nej, för det är fullt också. Shoppas. A sleepover? Sounds great. Men hur skicklig är jag att jag liksom åkte någonstans och sen fick slut på pengar helt? Det var ju inte så bra. Alltså, vi skulle kunna gå och fiska. Jag vill inte. Har Annika fortfarande den här buffen förresten? Needing less. Jaha, 5 dagar kvar. Okej. Men om du svarar på det viset. Så kan vi ju... Ja, dit får vi åka gratis. Men jag råkar se att det finns ett staffli här. Oj. Så jag tycker... Nej. Annika does not have enough simoleons. Nej, såklart hon inte har. Herregud. Jaha. Jag vet ju att man kan gå ner här och fiska, men... Det är inte Annikas grej att gå ner och fiska. Vi får se vad som händer. Alltså vi kommer ju komma, eftersom hon har ett jobb nu. Så kommer ju... Här kan vi se. Om 8 timmar så ska Annika jobba. Och när hon varit på jobbet så kommer de väl släppa av henne hemma. Alldeles automatiskt. Jaha. Finns det någon här då som är värdig den här fantastiska nyckeln? Bessie här, hon verkar ju trevlig. Nej. Annars verkar ju tydligen vara spis var på Annikas önskelista och inte som man skulle kunna tro då en säng. Det hade jag trott. Nej, nej. Okej, vänta nu här. Hur går det? Det här går visst inte så bra. Overthrow Mayhem's leader. Kan jag göra det? Vad händer om jag försöker? Det verkar ju inte gå så bra. Your attempt to overthrow the leader was a failure. Try to get more members on your side before trying that again. Aha, okej. Då kan vi försöka bli vän med de här andra då. Eftersom vi inte gillar Celia så mycket. Men annars kan man ju tänka så här, hon dör väl snart ändå. Så det är så man kan göra också tydligen då. Vad är det som är så grönt här? Ja, okej inte. Bra att du gör ditt jobb. Kan jag känna. Men i normala fall så skulle säkert Annika ha lagt sig och sova här nu snart. Och det kommer hon inte göra nu. Tja. Vi kanske får avsluta det här avsnittet i Annikas liv mitt i den här fantastiskt trevliga träffen med Mayhem och lilla Liland här. Och sen just det, en sak som vi ska göra kommer jag på.
Annika tänkte ju sådär, vi vart ju lite konfunderade. Så Annika har inte råd med ett himla graviditetstest. Så vi kan inte kolla det. Så vi får fortsätta undra. Men jag kan ju säga som så här att det var ju lite länge sedan hon tänkte på de där klossarna. Så just de där klossarna hade nog bara... alltså det är nog någonting de har slängt in för att man inte ska veta. Att så fort någon tänker på barnsaker så är man gravid. Utan det var nog bara någonting Annika tänkte på, tror jag. Jag tror att hon tänker rätt mycket på sånt. Ja. Vi ses nästa gång helt enkelt. Hej då!